Jag spelar offline så hände det här. Ett drömmål av Louis Svarts. Okay. Det var synd att jag inte spelade in, men jag fick i alla fall med det på film nu efter reprisen. Om ni väntar en sekund så kommer ni få se ett, inte drömmål, men ett frisparksmål i alla fall. Här. Rakitic. Det kanske inte var jättesnyggt, men det är ett mål. Så hej då!